Nu är vi här. Gå rakt fram. Där. Under en gren. Och runt en stor sten. Gå lite till. Inte stå still. Ja. Framme nu. Men har ni sett? Ett sånt gulligt litet hus. Vänta nu ett tag. Här bor ju jag. Ja. Tjena också. Krukan borde ramla. Mina vänner. Vi hade en orkester. Mina vänner, vi hade en orkester. De har flyttat. Så nu ses vi inte mer. Men i mina tankar gör de ofta ser. Välkommen till soppadags. Soppadags. Ta fram en lagom stor kastrull. Kastrull. Du har ingen. Jo, där. Ta en härlig stor potatis och skär den i fina skivor. Lägg i soppan. Potatis. Gammal morot. Gammal morot. Nej förresten, det räcker med en halv. Jaha. Mm. Och salta. Salta? Ta så en visp. Och rör om i soppan. Visp. Och rör om. Nu när vi har rört i soppan och väntar på att det ska koka klart, kan du passa på att röra lite på dig själv. Två, ett, två. Bra. En del med näsan. Vuggna. Ta i nu. En till. Då har det blivit dags att röra i soppan igen. Ja, röra i soppan. Men har du dragit? Jag har inga rörare. Jag har ingen vispe. Du glömde vispen. Vispen? Andra jag fick. Aha. Den är liten visp. Det är salt. Då är soppan snart klar. Nej, inte salta nu igen. Jo, salta sa jag. Soppan är klar. Ja, det. Smaka. Klar. Servera. Tack för idag. Välkomna att lyssna igen imorgon. Då blir det bakadags. Då ska vi tillsammans baka den sötaste sockerkaka. God kväll. God kväll. Stjärnorna. Allt hörs så bra. Stolen är trasig. När man inte längre ser. Skönt. Bara lyssna. Inte göra något mer. Hej då!